Där nu en gång. Och så filmar hela matchen rakt igenom ända till slut. Och den är bara köra. Bara peka rakt fram mot målet. Enkelt. Vi vill ju köra då. Hello. Yeah!
Inga barn! Kom igen, boxkedjor! Kom igen, boxkedjor! Ja! Kom igen, kom igen, kom igen!
Det var absolut. Vi ska få den här lite högre då. Den här typ, och se om det funkar, tror jag. Så jag kommer lägga kvar. Det jag tänkte... Jag tror inte den håller kvar. Den ligger kvar här nere också. Ja, men den här vill gärna koppla in i AC-ingången där. Lucka på underdelen av kameran. Kör! Jobben av dig, Kika! Jag vinner! Kom igen, tjej, jag fattar nu! Tre boll, bara fattar jag! Thank you.
Elsa, nej, kom, har du. Thank you.
Thank you.
Domar! Det tappar han inte. Ja, men då betyder det att de har två pengar. Ja, men som sagt, det är runt på 1790. Så ska jag skriva det med skola. Ja, det räcker inte att gå in i alla fall. Så det finns inte en kickstart för det. Jag vinner!
Korrekt. Yeah.
Come on.
Thank you.